Hej och välkomna till en helt ny video. Idag tänkte jag göra slime. Jag ska testa att göra med det här limmet. Jag vet inte om det funkar. Jag ska testa. Och så här raklödder. Och linsvätska. Och så har min burk här. Då tänkte jag att... Ser ni att jag klippt mig förresten? Skitsamma. Då tänkte jag att... jag... Eller... Så här att jag... Eller vi gör så här att jag klipper, så ser ni när jag är framme. För ni har säkert sett alla göra typ slime. Typ halva YouTube har gjort slime. Så jag tänker att jag visar det klart istället. Och så har jag lite färg. Så vi ses. Hej då! Alltså hej, det är jätterinnigt. Alltså jag kan typ inte visa er, då kommer det rinna ut. Jag ska testa att hälla i lite linsvätska så vi ses. Nu har jag testat att hälla i lite linsvätska. Jag kommer tillbaka snart. Vi kommer tillbaka när det är klart istället. Så hej då! Nu kommer jag på, det kanske var det där limmet som inte funkade. Alltså det blev typ ändå slime, bara att det är väldigt det är lite kladdigt. Jag testar att hälla i det här. Så vi ses när det är klart. För jag sa ju att jag skulle göra slime när jag så här... Vad heter det? När jag... Så här, köpte mer lim. Och man håller ju det man lovar. Alltså, när jag blandar sen med skeden, eller den här, så följer det ju med. Men sen när man duttar lite så här snabbt, då åker det liksom väck, så det är ju ändå typ slime. Bara att det är typ världens klibbigaste. Jag har inte blivit så kladdig, men jag har ju inte tagit upp det i handen. Det tänker jag att jag inte gör på ett tag. Men vi kommer tillbaka lite senare. Jag ska testa att hälla i lite mer raklödder. Det var ju för jag hade lite så det där andra limmet. Jag tror inte det var så bra, men det blev ju ändå typ slime. Det trådade ihop sig. Bara att det blev väldigt kladdigt ju. Så jag kanske ska ta en annan färg sen. Alltså min skål är typ rosa. Eller typ, nej. Ja, rosa. Så man kan inte se så bra vad det är för färg. Kolla slimet. Varför blandar jag inte så här? Ibland vill man ju se det uppifrån, men... Jag tror att en i min klass ska få det, för han önskade sig slime när han fyllde år, men... Det var ju då jag inte hade något lim, och... Då kunde jag inte göra slime till han. För han gillar när jag gör slime. Och någon gjorde vi slime tillsammans här. Och initialerna på namnet på den människan som hjälpte mig. Jag säger inte om det är han eller hon. Spelar roll. Vi kommer tillbaka sen. Nu tänker jag så här. Att ni ser det. Jag tänker att jag fixar detta. Men jag tänker att i en annan video kan jag väl visa typ alla mina slime. Eller inte alla. Nu har jag bara 2 slime som jag har gjort. För att jag har inte haft något lim innan. Men då i den videon kan jag väl visa detta och det andra. Sen om jag gör fler slime kan jag visa dem någon annan gång också. Så jag tänker att vi avslutar denna videon. Och detta på locket är typ fixat sig.
För detta är kladdigt till på locket. För jag liksom stängde den lite och så här. Bara för att det skulle bli bättre. Men vi tänker så här att vi hörs i nästa video, så får ni se den här. Glöm inte prenumerera, kommentera och tryck på gilla-knappen. Så ses vi i nästa video. Hej då!